Naked Idol med My Weakness. Och jag har Naked Idol i studion om du just nu satt på radiokanalen. Så ja, det är Rockrepubliken du lyssnar på. Anne heter jag och jag sitter inte ensam här utan Brian och Tim från Naked Idol sitter här och där var just deras låt My Weakness. Brian, you speak English and Tim, du pratar finlandssvenska. Ja. Ja. Do you know any Finnish, Swedish words that you can tell our listeners right now? Liten, ja. Jag har finlandssvensk kompis som Tim. Jag vill säga tack till din lyssnare. Vi tycker om så mycket att de tycker om nya musik. Så tack så mycket till dig och till din lyssnare. Är det bra? Ja, det är jättebra. Nu pratar vi bara svenska här. Bara svenska, okej. So what do you think about Finland and have you eaten some traditional Finnish food and what is the most surprising thing about Finland? The most surprised. Well, first of all, I love Finland. You know, I'm a Canadian Why do you love boy. Finland? The weather, you know. No, the women. Well. Oh. No, it's a wonderful place to live, you know, and the music scene here is obviously pretty good, and okay, the food I'm not going to write home about, but there are certain Finnish foods I like. Sure, you know, I love all your pastries, your lihapirkka and pasteja and the Karjalan pirkka. Thank you. Yeah. Okej, han gillar karelska piroga och han gillar vädret, sa han lite sarkastiskt och sådär. Finland är ett bra ställe, han tycker om Finland. Själv han då alltså från Kanada och det är då Brian som sjunger i Naked Idol. Vi ska sluta retas med honom och fråga lite mera om Naked Idol, alltså bandet. Tell us something about your band, some funny little thing that the listeners absolutely don't know about you. A little secret, perhaps, or something like juicy story. Maybe most listeners don't know that we have a bass player who's played bass in Lordi on the Get Heavy album, and he was also appearing in the Would You Love a Monster Man music video. Oh, okej. Här säger de att, eller Tim säger att deras basspelare var med i Lords Now Would You Love a Monster Man och spela bas där också. Var det bara liksom i Would You Love a Monster Man eller var det under den tiden så var han med i Lord? Det var under den tiden och han spelade på hela den där första skivan. Okej, yes. Do you have something else? Maybe Brian has some funny stories or that I can tell on air. Yeah. Tell us some crazy rock and roll stories. All the children are asleep already. Are you sure? Yeah. Jag vill att de ska berätta något nastigt, något roligt, något som vi kan skriva. Well, I could tell you this, that when we started all this, we were trying to be a punk band. And if we have a whole catalog of music that was kind of more punk inspired. But it took us a while as we were finding our feet and finding ourselves as musicians to figure out that wasn't actually our style at all. And when we really came together as a band is when we figured out that this new kind of stadium rock style we all dug and we all could write like that. So we started in a very different place than we are now. Okay. And we have a lot of secret tracks from that era that are good songs that maybe will appear on B-sides in future albums. Or a special edition box set sometime in the future. Okej, här berättar de just att först har de tänkt att det ska vara så här strikt punk som de skulle ha, eller det bara blev så. Sen tog det lite tid innan de hittade sin stil. Sen när de kommer ut med sitt album så kan det ju hända på någon B-sida eller sen i någon gång i framtiden att man får höra de här låtarna hur de lät då i början. What is next in your calendar? What is up right now? We're really hard at work right now. We've spent the last year in the studio building a library of material. This was our first kind of launch with My Weakness, but we have another single coming out that we will deliver to you personally first because we're really excited about it. It's already written and we're just finishing the mixing and mastering and getting that out right on the back of My Weakness. And then we're building the album and we've got all the material for it. So we're in the final mix and master and then immediately hit the road to promote the album.
Okay. De har mycket på G just nu, de jobbar hårt, de har en ny singel som alldeles strax är på G, de håller på att mixa den lite ännu och albumet är egentligen färdigt, det ska också bara mixas och trixas och sparas ner och kopieras på olika CD:n och sånt där och sen, så allt det här har de på G och sen så är det helt enkelt att börja turnera och ha konserter och allt sånt. If I would go to one of your gigs, what can I expect? Good rock and roll show. Big music. We play with a big sound, and all of our gear and all of our setup is meant to be really big, fat. So at the moment, we're not going to start with small gig in a corner ravintola. We're looking to go straight to Tavastia. Okay. So big sound, big choruses, and lots of people jumping up and down. De vill inte börja på någon litet hörn i någon sån här karaokebar typ, utan de vill börja stort och de kommer att typ vara på Tavastia första gången och en stor rockshow. Allt kommer att vara stort. Det är det som gäller när det är Naked Idol på scenen. Det kan du förvänta dig. My Weakness är en låt som ni har diggat massor. Ni önskar också att jag skulle ta Naked Idol hit till studion. Tim och Brian, thank you very much. Thank you for being here. Till nästa ska vi ta och lyssna på Sherlock Brothers här i Rockrepubliken. Jag säger nu hej då till mina gäster och vi ska alldeles strax ni ska alldeles strax få höra de senaste rocknyheterna.